Men hallå! Är det här ni är? Ni är inne bland en rena disk i diskmaskinen. Jaha. Ni kanske kände lite skit i sen när man var tvungen att städa, liksom, ja. Diska av er helt enkelt. Välkommen till Fredrik Laga Mat. Välkommen tillbaka också ska jag säga. Jag har inte lagt upp någonting på ett tag, men jag känner att det måste kännas rätt när man ska göra den här videon. Det ska inte bara vara bara för att jag måste göra den, utan det är liksom, det ska, jag ska känna ett suget över att jag vill göra det. Och jag känner att jag ville faktiskt göra det idag. Så att, men vi hugger in på en gång så ska du få se vad för smarrigt jag gjorde idag. Vi kör! Peran! Kebabspett! Ekologiska köttbärstomater! Nu tar vi en osthyvel och så bättre hyvlar vi ner potatisen i valfria, ja, i storlekarna som du får till utav med. Eftersom att jag nu lyckades skära mig på osthyveln på något jäkla vänster, så valde jag att istället, det här går lika bra också, man helt enkelt strimlar ner potatis. På de här spetten har jag nu valt att ha salt och peppar. Jag steker dem i olivolja. Potatisen har jag hett i salt, peppar och liten släng av timjan. Bara lite grann. Det är för att jag ska försöka, ja, det ska som sticka ut lite grann tycker jag. Så att, yes. Looking good! Då var maten färdig. Vi har kebabspett. Vi har potatis. Några är i skivor och några är rivna. Till detta har vi körsbärstomater. Så kommer jag dricka vatten. Tack så jättemycket för att ni kollade. Det är alltid lika roligt att få alla härliga kommentarer och alla såna här. Så att det är jätteroligt att göra de här videoserna. Och ja, vi får se vart det leder. Det är bara en liten hobbygrej som jag har funnit, som jag tycker är ganska, det är väldigt kul. För att det är just den positiva responsen tillbaka som gör att det blir så extra roligt. Men nästa gång så vet jag i alla fall vad jag ska göra. Och då, den gången blir det pizza. Så att håll utkik efter nästa video, så syns vi nästa gång. Hej då!